Hej vänner, välkomna till Göffe Fototips och ett nytt avsnitt. Och det här är ett väldigt kort avsnitt där jag egentligen tänkte prata om en ny feature, en ny funktion i Lightroom 5. Jag hade ett Lightroom 5 avsnitt, alltså ett avsnitt där jag går igenom nyheterna i Lightroom. Och här missade jag faktiskt att ta med den här grejen som jag tycker är rätt så, eller väldigt, väldigt bra. Framförallt för oss som tycker om att skriva ut våra bilder. Göra en bok eller liksom få upp dem på väggen. Och det har att göra med fläckar, fläckborttagning. Här har jag en bild. Jag tog den här för någon vecka sedan när jag var uppe i Jönköping och spelade in en kurs för moderskeppet om att få till 5 långa slutartider. En kurs som bör komma ut här nu i juni någon gång. Och det här ser ju väldigt, det är ingen fantastisk bild, men om vi låtsas att det är en fantastisk bild. Så att jag vill skriva ut den här nu, men då vill jag säkerställa att jag inte har några dammfläckar och liksom små smuts på sensorn helt enkelt som då dyker upp i min stora 70 gånger eller 40 gånger 50 kopior eller liknande. Och då är det alltid dilemmat här, men att hitta de här små fläckarna. Och sen så när man får hem sin, man tycker man gör ett bra jobb här vid datorn och sen får man hem sin utskrift och sen så ser man dem så tydligt där eftersom det är mycket större. Och då finns det ett otroligt bra och smidigt knep i Lightroom. Så börjar med att zooma in här. Här vet jag att det finns lite fläckar nämligen. Och de syns ju på skärmen. De syns ju i videon också hoppas jag. Men det som nu är lite klurigt i det här fallet, det är ju att hitta alla. För de är inte tydliga, de är inte supertydliga. I Lightroom 4, så när jag har gjort det här, så har jag blandat upp kontrasten till max och bara liksom temporärt för att lättare se de här små fläckarna. Men nu i Lightroom 5 så finns det andra möjligheter. Så jag börjar med att aktivera fläckborttagningsverktyget här genom att trycka Q på tangentbordet. Lysande, och den gick jag igenom lite grann i förra avsnittet. Ni vet att nu kan man faktiskt markera, alltså måla med den på det här sättet. Och på så sätt då hämtat område och få till en schysst fläckborttagning ska jag säga. Men det var inte det jag skulle visa, så jag återställer det. Sådär. Lightroom 5 är fortfarande en beta-version och den flyter inte på helt smidigt i det här läget, vilket ju kanske är helt okej. Men, om vi tittar här nere så finns det en liten kryssruta som heter Visa fläckar. Jag ska faktiskt börja med att flytta ner mig lite grann här för att visa hur den här fungerar. Så jag får med lite av vätten här också. Men kryssar i Visa fläckar. Så börjar man sänka det här reglaget lite grann. Så gör Lightroom lite grann som den gör när man jobbar med skärpa och maskningsreglaget där. Att den identifierar kanter. Alltså den har en yta och sen så markerar den där den ytan slutar och börjar lite grann. Så här har vi till exempel ett rakt streck som går tvärs över här och det är ju själva vattenlinjen. Och sen så finns det en vit linje som kännetecknar själva horisonten kan man kanske kalla den. Och likadant här nere då i vattnet så har ju en mängd med markerade ytor och det är ju alla de här små nyanserna, små vågorna och så vidare i vattenytan. Men om du tittar upp i himlen här så ser du också att nu är det faktiskt tomt. Jag får dra upp det här reglaget lite grann. Det här är ju någon typ av känslighetsreglage det här då. Så om jag drar ner den hela vägen så blir det inga skarpa kontraster. Då behövs det en väldigt skarp kontrast ska jag säga för att Lightroom ska rita ut en det här vita strecket. Dra upp det här reglaget så ökar känsligheten. Och Lightroom fokuserar mer på, den blir mindre känslig helt enkelt. Så här ser vi nu att de här dammprickarna på sensorn dyker upp. Och de här är ju inte speciellt, alltså tittar man i bilden normalt, så, i normalläge här så syns de knappt. Så att dra upp det här glaset väldigt högt. Så minsta lilla förändring i ton, eller möjligtvis också i färg, det vet jag inte, så markeras den ytan. Och nu kan jag ju väldigt, väldigt enkelt markera. Ja, där har vi en dammfläck. Jag kan göra den här lite större nu så kan vi jobba lite snabbare. Ska vi se. Så. Där är vi en till. Där är vi en. Jag bara klickar i den här nu.
Och om jag nu stänger av markeringen här med H, tycker H på tangentbordet, så försvinner alla de här synliga markeringarna. Så ser jag ju faktiskt att alla kontraster har försvunnit. Trycker jag H igen så kommer de tillbaka här. Mina klick så att säga syns återigen då när jag trycker på H. Och på det här sättet nu så kan jag ju göra en lite större yta, så här kan jag måla. Och så är det egentligen bara att fortsätta. Så trycker vi H igen. Ska vi se. Där är de borta. Och nu kan jag, om jag slår av den här igen, så ser jag att det ser faktiskt väldigt trevligt ut. Den här är liksom en jämn grå yta med lite blått i. Så det här är väldigt enkelt för Lightroom att neutralisera. Jag ska säga det också. När fläckborttagningsverktyget är aktivt eller justeringspenseln eller något av de andra här, så vill jag flytta mig i bilden. Så håll inne space, eller här, mellanslag heter det. Håll inne den, så kan jag då få fram den handen igen, och då kan jag enkelt liksom navigera runt i bilden. Så där har jag några till, men det kanske finns fler. Ja, det var faktiskt rätt okej. Okay. Så det är bara att klicka sig fram. Och det här är ju ett skitbra, riktigt bra verktyg för att identifiera dammfläckar på sensorn. Och sen då bli av med dem helt enkelt i utskrifterna. Trycker Q igen när jag är nöjd. Och sen är jag tillbaka till normalläget här. Här har vi lite fler här. Men jag tänker inte sitta och gå igenom hela den här bilden, för det känns lite tråkigt kanske. Men det här är ju ett asschysst nytt tillskott till Lightroom 5. Det var allt faktiskt jag hade berättat om i det här avsnittet. Ha det gott. Ciao.